Jag står här utanför den svenska ambassaden i Helsingfors och jag tänker gå in och träffa ambassadören för Sverige i Finland. Och vi kommer att diskutera om svenska nationaldagen som firas den 6 juni. Men vi kommer också att samtala om handel, försvarssamarbete och olika ärenden som berör våra länder emellan. Vi kommer också att reflektera vår gemensam historia. Så jag tror att vi kommer att få många intressanta minuter i svenska ambassaden i Helsingfors. Förmånen att vara här hos svenska ambassaden i Helsingfors och intervjua ambassadören Anders Lidén. Mm. Tack att vi fick komma. Och ämnet för intervjun är svenska nationaldagen. Kan vi börja med att fråga så här att om man jämför firandet av nationaldagen i Finland och i Sverige. Ja. Kan ambassadören se några skillnader och om vilka är det? Ja, den första är ju att vår nationaldag är på sommaren och är på vintern. Ja, det är sant. I början på vintern. Och den svenska nationaldagen är ju en ganska nytt påhitt egentligen som vi har. Och egentligen handlar det ju väldigt mycket om att fira sommarens ankomst och glädje och vara tillsammans. Och kungen brukar ställa upp. Medan i Finland så handlar det i hög grad om den finska självständigheten och vad finnarna har gått igenom i form av krig och umbärande. Så att det är lite mera sordin på stämningen tycker jag i den finska, i det finska firandet än i det svenska. Och i högsta grad mycket värdigt i Finland och man infinner sig i domkyrkan i vita halsdukar och så vidare. Så att det är väldigt formellt och man verkligen tänker tillbaka på vad Finland har gått igenom. Medan i Sverige är det lite mer en fest, en sommar, en försommarfest. Och om man tittar landet igenom, jag menar Sverige, hur kan man märka det att svenska folket firar nationaldagen? Är det några speciella fester? Jag vet att på Skansen har man ju en stor sammankomst. Ja, det är ju den stora festligheten och den visas ju i TV också. Och det är så att ute i landet har man också uppmärksammar man det här. Innan det blev formellt en nationaldag så kallades det ju svenska flaggans dag. Och då brukade man ha samlingar ute, oftast ute i naturen eller på en idrottsanläggning där man samlades och då delade man ut flaggor till olika föreningar som hade varit aktiva på olika områden. Och det där är en tradition som man har fortsatt med. Den här traditionen, det är i varje fall 100 år gammalt, har jag rätt. Ja. Men idag är det en helig dag. Ja. Det är ganska nytt i Sverige. Det är det. Det är det. Det är en röd dag. Det är sedan 2005, så pass nytt är det. Och den ersatte annandag pingst. Ja, det är rätt. Det är riktigt. Var det några klagomål angående det? Ja, en del. Från religiösa sidan till exempel? Ja, inte så mycket från religiös sida skulle jag säga. Men det finns ju alltid folk som inte vill ha förändring. Men jag tror den viktigaste var att annandag pingst är ju alltid en måndag. Och då var det ju en dag man numera får arbeta på. Den blev en ledig måndag, man fick en lång helg. Ja, just det. Och i och med att nationaldagen också kunde infalla på en helg. Så den 6 juni är det ju alltid, så det kunde ju bli en helg och då vinner man inte den här dagen. Och då diskuterades det att man skulle få en annan extra dag ledigt istället. Så det handlade mest om ledigheten. Jag minns att när Göran Persson var statsminister och han ville delta på Skansen eller var det i Södertälje. Han fick inte göra det, det var motstånd. Ja. Är det så fortfarande att om man är statsminister och politiskt aktiv, man kan inte fira det offentligt? Jo, det kan man väl, men det är klart att fokus är ju då i hög grad på kungen som är den samlande gestalten för hela landet.
jag tror ingen skulle egentligen, jag har svårt att tro att någon skulle förbjuda statsministern vara med. Men huvudrollen på Skansen har ju då kungen. Just det. Mm. Och kommer kungahuset att vara med på något sätt på Skansen i år? Ja, det är ju en tradition att kungen är med på Skansen och kungaparet båda är med. Dessutom har de på senare år infört en tradition att man visar upp slottet för allmänheten. Det blir fritt inträde, man kan komma in och titta och stora delar av slottet visas. Och i år är det prinsessan Madeleine och hennes make som öppnar slottsdörrarna och bjuder in allmänheten. Och detta sker mellan klockan 10 och 5 under dagen, så att det ska vara en strid ström av människor som går genom slottet. Ungefär som man har i Vita huset i Washington, där folk kan komma in och se delar av byggnaden och hur det ser ut där inne. Jag kan tänka mig att det är väldigt populärt att besöka. Ja, jag skulle tänka mig att det är ganska mycket folk som kommer och köar för att gå in där. Hur firar kungliga familjen det här inom familjen, alltså svenska nation? Är det någon viss tradition? Jag minns att vid jultiden visar man på tv till exempel hur kungen och kungliga familjen gör korvar och sådär. Ja, jag vet inte. Alltså, i och med att det är då en samlande dag för den svenska nationen, så har de ju en roll. Så att de är ju egentligen inte lediga, utan det är ju en av de hårdare arbetsdagarna får man säga på året. Och i år så gör kungen också en utflykt ut i landet, vilket han gör ibland, till norra Sverige skulle vi säga. I Ånge som ligger i Medelpad. Ungefär i höjd lite norr om Björneborg skulle jag säga. Ja, just det. Så om jag uppfattar rätt, är det en årlig tradition också att kungen besöker olika delar av Sverige när det är nationaldag? Ja, han gör ju det. Och det är ett sätt också att nå ut till folk. Allting, annars klagas det ju mycket på att allting som händer, det händer i huvudstaden. Och det blir mycket centrerat till Stockholm, så det är mycket bra idé. Svenska nyhetsbyrån TT gjorde en undersökning av firandet av nationaldagen. Mm. Det bara var tredje svensk som firade det här. Är det ett dåligt resultat? Ja, det är väl ett lite dåligt resultat. Men det kan väl ha att göra med att den här nationaldagen har inga djupa traditioner i Sverige. Du nämnde själv att traditionen med flaggans dag är 100 år, men nationaldag blev det först 1983. Och sen har det blivit helgdag nu, och i hög grad handlar det om att fira sommarens ankomst skulle jag säga. Och då kanske många åker ut om det är bra väder på annat håll och firar på det viset. Jag läste någonstans att den här dagen har rötter redan till Gustav Vasas tid, är det rätt? Nej, inte dagen som sådan. När man skulle ha en svensk nationaldag, då försökte man koppla det här till någonting som har hänt tidigare. Och då handlade det om att Gustav Vasas intåg i Stockholm efter när han hade frigjort Sverige från Kalmarunionen i början på 1500-talet. Att det ska ha skett den 6 juni, men det var ju inte riktigt säker på att det faktiskt var just den 6 juni. Och dessutom hade man en annan kalender på den tiden. Så, så det här är lite grann av en efterhandskonstruktion, men det är en trevlig sådan. Cirka 300 år senare förlorade Sverige kriget mot Ryssland. Ja. Vad hände då? Ja, man firade inte precis. Det gör man inte. Nej, det gjorde man inte. Var det inte så att man tappade Finland också då? Jo, men det stämmer att vi har en anknytning tillbaka till 1809, och det är ju att vi fick en ny grundlag. Sverige fick en ny grundlag 1809. Och den också förknippas med datumet den 6 juni. Så det är alldeles sant att det har med också med 1809 att göra. Men det var inte för att vi förlorade Finland eller det handlade om grundlagen. Är det en viss behov att lyfta fram nationaliteten mer och mer och nationell känsla bland svenska folket, eftersom det är ganska stor invandring från olika länder till Sverige? Kan det ha någonting med den här specialdagen att göra idag? Det vet jag inte, men däremot så vet jag att man brukar ha ute i kommunerna, brukar man ha någon form av ceremoni för de som är nya, som har fått nya svenska medborgarskap. Det brukar uppmärksammas just på nationaldagen. Så att på det viset så vill man att nationaldagen ska vara ett sätt att inkludera de nya svenskarna.
Hur upplever, har ambassadören någon uppfattning om det, hur upplever den nya svenskarna svenskheten just när det är nationaldag? Kommer det fram på något speciellt sätt? Det vet jag inte, men jag tror att de gärna kommer till de här ceremonierna som är för att fira och välkomna de nya medborgarna. Det gör det. Jag har bara hört att det finns ett stort intresse för det. Och det är väl så att de kanske har ett större intresse av det till och med än de som har varit svenskar hela sitt liv. Låt oss se på vår gemensam lång historia. Vi har ju flera hundra år tillsammans med Sverige och Finland. Vilka fördelar har man om man tänker från Sveriges sida med den här långa historien, gemensamma långa historien med Finland? Vilka fördelar man har av den? Jo, det har man ju att det lever kvar en väldigt stor närhet mellan våra länder. Och den märker vi ju inte minst i Sverige. Jag märker den ju här, men jag märker den också i Sverige. Hur kommer det fram i Sverige då? Ja, det gör det. Alltså, när jag reser runt i Sverige så ser jag ju överallt skyltar på orter som har någonting med Finland att göra. Det kan vara Finnstugan, det kan vara Finnbyn, det kan vara Finnbacken. Överallt ser jag dessa minnen av finnar som bor och har bott i Sverige. Och detta har ju också lett till att det finns en stor befolkning i Sverige som har finsk bakgrund. Det finns, om man går tre generationer tillbaka, så finns det över 700 000 människor i Sverige som har den här finska bakgrunden. Och många av dem, inte alla, långt ifrån alla, men många av dem talar finska. Så att det finska språket finns ju i Sverige. Det finns ju också uppe i norra Sverige som bekant, i Tornedalen. Så att det är ju en rikedom att vi också har det finska språket där. Och många av de personerna kan användas i kontakterna mellan Sverige och Finland. Så visst finns det, har det skapat en närhet. Också många släktband över gränserna. Så att många rikssvenskar som jag själv har ju haft någon form av anknytning till Finland. Nu på sistone har man märkt att den geopolitiska situationen som vi har i Finland och i Norden har förändrats med tanke på Ryssland och Ukraina. Hur ser ambassadören på försvarssamarbetet? Ja, det är ju ett område där vi har kommit varandra närmare under senare år. Och det är ett samarbete som fortsätter. Jag tror det börjat i hög grad som ett sätt att också få ner kostnaderna för våra försvarsmakter. Det är effektivare om vi kan öva tillsammans, om vi kan göra inköp tillsammans och så vidare. Så det har ju varit nyttigt. Men sen har man ju också lärt sig att man kan uppträda tillsammans. Till exempel flyget, marinen kan uppträda tillsammans i en skarp situation. Och i praktiken har ju detta använts när vi har varit ute tillsammans i internationella insatser för FN och så. Hur viktig är Finlands sak för Sverige idag? Under förra kriget var det viktigt. Mm. Är det viktigare nu än då? Jag tror att Finlands sak alltid är viktig för Sverige. Jag vet att man här i Finland ibland ser det som att det är Finland som har fått ta stötan och Sverige har legat skyddat tack vare Finland. Och kanske ligger det någon sanning i det. För oss, Finlands självständighet när det hände 1917 var ju en fantastiskt viktig händelse. Vi fick en oerhört vänligt sinnad och fin granne med ordnade förhållanden och demokrati ut med hela denna långa gräns. Och det skapar ju trygghet i Sverige. Så man värderar det högt? Mycket högt. Det har också diskuterats att Finland och Sverige skulle ansluta sig till NATO tillsammans. Mm. Det är en känslig fråga i Finland på många sätt. Hur ser man på det här i Sverige? Ja, ungefär på samma sätt. Det är också där diskuteras väldigt mycket. Men det finns idag ingen klar majoritet för att ansluta sig till NATO. Men självfallet så ser svenskarna, liksom finländarna, på omgivningen och vad som händer i omgivningen, och det kan ju påverka denna inställning. Men just nu är det ingen tydlig majoritet i den riktningen, men det är lite mer av debatten än vad det har varit tidigare. Skulle det vara bra om det nordiska samarbeten kunde utvecklas lite bredare? Jag menar Norge, Danmark, Finland, kanske Island när det gäller försvaret och NATO. Ja, vissa länder är ju medlemmar. Ja, de är ju redan medlemmar i NATO. Men det sker ju redan, alltså vi har ju någonting som kallas Nordefco
som är ett nordiskt samarbete på försvarsområdet. Och det finsk-svenska samarbetet är ju bara en del av det här större nordiska. Och kanske det är lite mer intensivt mellan just Sverige och Finland, men det är för att vi inte är med i NATO och de andra har det här samarbetet redan i NATO. Om vi lämnar försvaret och kriget och olika hot och talar om den kommersiella biten, alltså handel och sådär. Hur ser ni på det här när det gäller det nordiska samarbetet och Finland som kund? Ja. Svenska företag eller konkurrent. Ja, både kund och konkurrent, men på ett bra sätt tror jag. Jag tror just att det kanske är på det området vi står varandra allra närmast idag. Vi har ju fortfarande en del gränshinder. Jag var nyss uppe i Tornio och Haparanda och hörde att gränsen inte är helt borta, men den är nästan borta. Och kan vi skapa en hemmamarknad här i det nordiska området så har vi ju en stor trygghet när ekonomin går dåligt i omvärlden. Och det är ju så att Finland exporterar ju mer till Sverige än till något annat land. Och för Sverige är Finland en av de största exportmarknaderna. Och vår allra största exportmarknad är Norge. Så det här talar ju för att det är Norden framförallt vi har som handelspartner. Detsamma när det gäller investeringar. Många i Finland tror att svenska företag köper upp finska. Men det är också tvärtom. Många finska företag köper upp svenska. Och investeringarna är ungefär lika stora på båda sidor. Vad gör norrmännen? Köper de hela Norden snart? Ja, de är ju rika. De har ju tillgångar. Men hittills har ju Norge mest varit en marknad för Sverige, en fantastiskt viktig marknad, alltså den största marknaden. Det har också varit en möjlighet för svenska ungdomar. Många svenska ungdomar arbetar i Norge och tjänar bättre pengar än vad de gör i Sverige. Och de är glada att ta såna här tjänsteanställningar under kortare tid. Och så åker de hem och så har de fått en fantastisk erfarenhet och så har de tjänat pengar. Så att för oss är ju Norge en tillgång på alla sätt och vis. Och sen finns det naturligtvis norska investeringar också. Men jag har en känsla av att samarbetet mellan just företagen är tätare mellan Sverige och Finland än mellan de andra nordiska länderna. Ja, det låter bra och lovande. Innan man anslöt sig till EU här i Finland så hördes det röster att man borde kanske bilda en nordisk union igen. Var det likadana röster i Sverige? Ja, man har väl inte talat så mycket om det. Det är klart att när det går dåligt med EU så börjar man diskutera andra alternativ. Men huvudinriktningen i Sverige är ju huvudsakligen EU. Och att vi inom EU kan ha ett närmare samarbete mellan de nordiska länderna, de som är med i EU. Det tycker vi ju. Och det kanske jag själv tycker att det kunde bli ännu bättre än vad det är idag. Kunde man kanske tillsammans göra mer i EU? Jag menar, nordiska länder, kan man ha kanske någon bättre röst om man går ihop på något sätt? Jag tycker ju det. Nu är det ju så att man har ju inga permanenta block i EU och det ska man kanske inte ha. Men eftersom vi har så väldigt mycket gemensamt när det gäller, kanske inte sakfrågor alltid, men den övergripande synen på hur förvaltning ska bedrivas, hur demokratin ska fungera och så vidare, så borde vi samarbeta mer. Och det gör oss lite starkare, det gör att vår röst kan höras bättre i Berlin och Paris och så vidare. Om vi tre nordiska länder som är med i EU faktiskt samordnar oss lite bättre. Ja, det tycks vara att Sverige har vunnit i varje fall när det gäller ekonomin och konkurrensen när man inte anslöt kronan till euron. Är det sant? Jag är inte alls säker på det, för att man kan se det på olika sätt. I Sverige så brukar man se att det kanske finns både för- och nackdelar med att inte vara med i euron. Men nackdelen är ju att vi inte är med och fattar de här viktiga besluten. Att vi inte är med där EU faktiskt utvecklas som mest. EUs utveckling och fördjupning sker ju inom eurozonen och där är vi inte riktigt med. Dessutom när den europeiska valutan försvagades här under krisen, då blev ju den svenska kronan övervärderad och då tappade vi i konkurrenskraft. Att det gick ganska bra ändå, jag skulle vilja säga att det berodde till hög grad på den här stora hemmamarknaden som vi har här, den norska marknaden. Och strax efter den här fina marknaden kommer också den tyska marknaden som har varit ganska stabil genom EU-krisen. Hur går det för svensk industri just nu idag?
bilindustrin, flygindustrin? Den har ju sina, brottas ju också med sina problem, och vi alla, liksom både Finland och Sverige, är ju så starkt beroende av exporten. Så att vi påverkas ju av upp- och nedgångar i omgivningen. Att vi har en buffert i Norden, det är jättebra, och det har gynnat oss. Nu har det ju synts tecken på viss uppgång igen, och då ökar optimismen. Men vi är sårbara vi också. Det sägs att världen har blivit en global by, och man konkurrerar globalt. Mm. Skulle det vara någon hjälp om man kunde göra mer tillsammans? Jag menar nordiska länder. Ja. Och jag tycker ju det, och som jag nämnde så tycker jag vi kunde göra mer i EU. Men när det gäller samarbete, det är en ganska intressant att konstatera att Finland och Sverige är bra på samma saker. Och därmed också lite granna konkurrenter. Men många företag har ju funnit att samarbetet är bättre och att vi då konkurrerar bättre. Det är därför vi har så mycket företagssamarbete mellan Sverige och Finland, och till och med sammanslagningar av företag. Jag var nyligen i Joensuu där Abloy finns, som är hopslaget med svenska Assa, och de är ju världsledande. Det finns ju många företag här uppe som är världsledande. Det är sant. Om vi talar om inre hot i våra länder, finns det sådant i Sverige? Nej, inre hot, alltså det är klart att alla samhällen är ju sårbara. Om ekonomin går dåligt, arbetslösheten ökar, det blir klyftor i samhället, det sprids hatpropaganda. Det är klart att det är någonting man får se upp med. Jag frågade just därför att, var det inte så att förra året när man på Skansen firade nationaldagen, så var det ju stenkastning mellan två grupper, var det inte så? Det är inte någonting jag kommer ihåg, men det är mycket möjligt. Ja, jag läste någon nyhet om det här. Ja. Så att det finns alltså krafter som inte ser så bra på det här med nationaldag och svenskheten inom Sverige, är det sant? Nej, jag tycker inte. Jag kände inte till det exemplet som du gav, och det händer ju att det är bråk vid fotbollsmatcher och på alla möjliga ställen. Det är någonting som händer i vårt samhälle. Jag skulle inte göra någon vidare tolkning av det. Man jämför ibland Finland och Sverige när det gäller invandringen och hur man tar in folk från krigsområden och så här. Mm. Hur anser ni som ambassadör i Finland för Sverige på vår sätt att handska den här frågan? Skulle vi ta mer invandrare? Ja, jag ska väl inte ha synpunkter på hur Finland sköter sin politik. Det är för Finland att avgöra. Men jag kan ju säga så mycket som att Sverige har haft stor nytta av invandringen. När man väger för och mot så finns det väldigt mycket för. Och inte minst det egna företagandet bland invandrare i tjänstesektorn har ju hjälpt Sverige i hög grad. För att inte tala om alla talanger som har kommit fram den vägen. Vi har ju många talanger, inte minst från invandringen från Finland, som har nu i kanske andra eller tredje generationen har lyckats väldigt bra i vårt samhälle. Den 8 juni är det också fest i Sverige. Stämmer. Vad händer då? Det stämmer. Ja, då är det ju dop. Då är det ju prinsessan Madeleines Leonor som ska döpas. Och det är Anders Wijryd, arkebiskopen, som leder Celebration. Ska ni som ambassadör delta? Nej, det ska jag inte. Det ska jag inte. Nej. Det kommer att sändas direkt i finsk TV. Ja. Är det bra att vi håller så nära kontakt med kungahuset här? Bra, det är väl bra. Eftersom människor tycker det är roligt och trevligt att följa, så är det bra. Hur mår hovet allmänt bland folket? Är det fortfarande omtyckt? Ja, jag tror att någonting som har varit väldigt bra för hovet är ju Victoria och Daniel, som ju har tagit på sig den här uppgiften som tronföljarpar på ett väldigt bra sätt och representerar Sverige på ett trevligt sätt. Och att jag tror att svenskarna i allmänhet, om jag
att tala i sådana termer, har uppskattar de personerna väldigt mycket. Och det har skett, det har skapat lite ungdomlighet, lite nytt blod. Så att det finns hopp för monarkin i Sverige ytterligare en tid, tror jag. Och monarkin är också i Finland väldigt omtyckt. Jag minns när Victoria och Daniel besökte Finland ett par tre år sedan, jag minns. Det var en stor händelse. Ja, ja. De blir alltid väl mottagna här i Finland och det är trevligt. De tycker om att komma hit just där. Det är sant. Kan vi tala om ishockey då? Ja, gärna. Mellan Sverige och Finland är det alltid en speciell stämning när det är ishockey. Ja, ja. Vilken lag är bättre? Är det Tre Kronor eller? Jag tror vi har bevisat i år att vi är precis lika bra. Jag tror att Sverige kom tvåa i OS och Finland trea. I VM var det tvärtom. Är det inte exakt samma resultat? Ja, det varierar från år till år, tror jag. Ja, men just i år är vi lika bra. Ja, det är sant. Vi kan säga så. I Minsk fick man brons för Sverige, var det inte så? Mm. Ja. Det var bittert. Nej, vi hade inte så stora förväntningar i Minsk, om jag ska vara ärlig. Innan vi slutar vill jag fråga, hur firar man här på ambassaden i Helsingfors nationaldagen den 6 juni? Ja, vi har ju, av tradition brukar vi ha en stor mottagning här. I år prövar vi något nytt och det är en liten chansning. Vi kommer att vara ute på gården, på ambassadens innergård. Och det förutsätter ju att vädret är bra, men vi anser ju att den 6 juni ska det vara fint väder. Så nu hoppas vi på det, och blir det inte det så får vi väl gå in. Men vi ser fram emot att ha det utomhus i år. Kan ni öppna ridån lite grann och säga vad som händer på gården? Vilken typ av program till exempel? Ja, alltså vi har ju inte så mycket program, utan det är mer att folk får komma och umgås och träffas och så vidare. Vi brukar ha en gårdsfest senare på året och då har vi lite mer artister och sånt än vad vi har på själva nationaldagen. Ja, jag vill tacka att vi fick komma till ambassaden här i Helsingfors och önska en skön sommar. Tack så mycket. Och en fin nationaldag. Tack, det hoppas vi för er och för Sverige. Vi tackar så mycket för det. Tack.